här kameran på nu, alltså videokameran. Ja. Ska jag trycka på den röda knappen? Ja, prova det. Man står upp i tåget nu. Nu står det tryckt med näsan. Vad gör du, Jonas? Spelar in. Polisen kommer. Blir det en tågfilm det där, eller? Då kan man ladda om till järnvägen. Ska du ha nummer två? Om jag tar tre nu och då tar vi den nummer tre. Då får vi byta plats. Ska vi inte prova med det här? Hallå? Så får jag en annan biljett. Nej, jag orkar. Vad är det för att prova? Vad får du röra till det här? Ja, det var där de tyckte. Det är det de tyckte kanske var intressant.